Varmt välkomna ska ni vara till Vänsterpartiet Göteborgs årskonferens. Under de här två kommande dagarna ska vi ta oss an någonting som är väldigt, väldigt fint och häftigt. Vi ska nämligen tillsammans formulera och bestämma över vilken politik som vi i distriktet ska föra i Sveriges näst största stad. Vår årskonferens är en av många processer och möten som visar att Vänsterpartiet inte är ett parti som vilket parti som helst. Vi är nämligen ett parti där ni medlemmar har den yttersta makten över partiets politik. Det vi åstadkommer tillsammans under den här helgen är också viktigt, eftersom det är viktigare än någonsin att det finns en stark feministisk och socialistisk kraft i Sverige och i Göteborg. Kamrater, vi lever i en tid när kapitalet inte räds för att visa sitt riktiga skamlösa ansikte. Runt om i Europa tränger storfinansens teknokrater undan demokratiska regeringar. Fackliga rättigheter trampas ned, löner sänks och miljontals människor förlorar både jobb och bostad. En hel ungdomsgeneration får agera krockkudde när kasinoekonomin har fått löpa amok. I Sverige ligger ungdomsarbetslösheten på närmare 25%. Var fjärde ungdom i åldrarna 15-24 år är utan arbete. Finanskrisens gyllene regel är numera att vinsterna ska vara privata medan förlusterna ska vältras över oss allihop. Mitt i allt detta har Fredrik Reinfeldt skrivit under på att Sverige ska ingå i det som kallas Europakten. En finanspakt som ger EU ännu mer makt över att bestämma för att bestämma över politiken här hemma i Sverige. Det är som om Reinfeldt har glömt bort EMU-folkomröstningen 2003. Folkomröstningen där vi, folket, sa nej till eliternas ekonomiska union. Den union som idag visat sig vara orsaken till dagens kris. Låt oss vara tydliga på en punkt. Om det är så att Fredrik Reinfeldt har drabbats av en tillfällig minnesförlust, eller om han medvetet förträngt resultatet av EMU-folkomröstningen, så ska vi i Vänsterpartiet varje dag få honom att komma på rätta tankar. Vänsterpartiet kommer alltid stå främst i kampen mot överstatlighet och nyliberalism. Världens mest jämställda land. Ja, så brukar i Sverige beskrivas. Både av oss själva här, men också av världen runt omkring. Vi har förvisso kommit en bra bit på väg, men vi är långt ifrån ett samhälle som är fritt från könsmaktsordningen och könsförtryck. Det är viktigt att beskrivningen världens mest jämställda land aldrig blir en ursäkt för att luta sig tillbaka och tro att allt är okej. I ett land där regeringens största jämställdhetsbedrift är att beskriva mäns våld mot kvinnor inte som ett samhällsproblem som berör oss alla, där alla ska vara engagerade för att bli kvitt det problemet, utan till ett problem som importerar från något obskyr land i Mellanöstern. Ja, då finns det en hel del att göra för oss som är feminister. I ett land där löneskillnaderna mellan män och kvinnor ökar, där män tjänar hela 83 000 kronor mer än kvinnor per år, ja, då kan inte vi feminister göra något annat än att kavla upp ärmarna och börja förändra samhället. I ett land där kvinnors villkor på arbetsmarknaden är under ständiga attacker, där ofrivillig deltid, osäkra anställningar och sexuella trakasserier är en del av vardagen på jobbet, då måste vi feminister ställa de ansvariga till svars. Vi måste ställa Reinfeldts regering till svars. Kamrater, vår värdighet har förvandlats till en handelsvara på en marknad. Som om människors rätt till utbildning, sjukvård, omsorg på ålderns höst vore äpplen och päron.
Riskkapitalbolag med målet att göra så mycket vinst som möjligt har getts tillåtelse att ge sig in i välfärdssektorn. Det handlar om äldreboenden, skolor och sjukhus som ska drivas med vinstsyfte. Skattepengar som ska användas till att vårda våra mor- och farföräldrar, ge oss utbildning och sjukvård när vi väl behöver det, har omvandlats idag till privata vinster som sedan göms undan på skatteöar. Idag är det tyvärr underförstått att ansvaret för att hamna på rätt skola är en individuell angelägenhet. Bara det faktum att det finns rätt och fel när det kommer till skolor är en sjuk företeelse och en effekt av den förda högerpolitiken. Och regeringen Reinfeldt har omvandlat stora strukturella samhällsproblem till personliga misslyckanden. Varje dag uppmanas vi göra ett val. Val mellan den ena privatskolan eller den andra. Det ena riskkapitalbolaget som driver ett äldreboende eller det andra. Ett val som bygger på att det finns medvetna kvalitetsskillnader mellan olika skolor, äldreboenden och vårdcentraler. I ett jämlikt och jämställt samhälle, det samhälle som vi i Vänsterpartiet vill skapa, ska inte valet spela någon roll. Och samhällsproblemen är just samhällsproblem och inte människors individuella problem. De problemen ska vi lösa tillsammans. I vårt samhälle råder reellt inflytande på arbetsplatsen och skolan bryter ner könsroller och klassskillnader. Vänsterpartiet har under lång tid lyft frågan om stopp för privata vinster i välfärden. Och vi ser nu att borgarna börjar känna sig trängda. I takt med att företagens vanvård och skattestöld har avslöjats har också kritiken blivit allt mer högljudd. Efter att vi har satt stopp för riskkapitalbolagens regeringssanktionerade stöld av våra gemensamma egendomar ska vi ta nästa steg. Vi ska utveckla den offentliga sektorn genom ökat medbestämmande och inflytande för såväl personal som elever, som brukare, som vårdtagare. Kamrater, Vänsterpartiet Göteborg är ett distrikt som är på gång. Vi har ökat vårt medlemsantal med över 13% under 2011. Det är bäst i hela landet. Sedan partikongressen i januari har det bara fortsatt. Antalet nya medlemmar som söker sig till Vänsterpartiet fortsätter och ökar. Jag vill säga ett extra varmt välkommen till er som är nya medlemmar i Vänsterpartiet idag. Välkomna. Och jag tycker också att vi ska avge ett löfte här idag. Vi lovar att varje medlem som söker sig till Vänsterpartiet behandlas med allra största respekt och ödmjukhet. Det är förstås någonting som sker redan idag. Det är en självklarhet idag i Vänsterpartiet förstås. Men jag tror att vi också måste påminna oss om varje dag att det under lång tid inte varit en självklarhet att man ska organisera sig i ett politiskt parti. Och i synnerhet inte ett självklarhet att organisera sig och bli medlem i ett parti som ligger till vänster. Att ta sig till sitt första medlemsmöte, jag kommer ihåg mitt första medlemsmöte, eller ta sig till en första årskonferens som många av er har gjort nu. Jag kommer ihåg min första årskonferens. Det är ett stort steg och det är ett modigt steg. Och det visar på en vilja till att förändra samhället. Och den viljan lovar jag att vi i Vänsterpartiet ska ta tillvara på. Vi lovar att Vänsterpartiet här i Göteborg ska vara en plattform för er som är nyblivna medlemmar och som vill förändra vår stad till det bättre. Tillsammans ska vi jobba för rättvisa. En stad där alla har en plats. En stad där ingen skor sig på någon annans bekostnad. Kamrater, härmed förklarar jag Vänsterpartiet Göteborgs årskonferens för öppnad.